Hej och välkomna! Eh, till lämningar och problemlösning. Eh, bara för att eh, berätta lite. Eh, I den här avsnittet abs har ni lärt er att exponentiell funktion ser ut så här. y är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. a är förändringsfaktor, x är Tid, oftast i år, och se är det ursprungliga eh, värdet och är det nytt värde. Okej. Okay. Och då kommer man svara dessa, oftast det här är frågor som man ska svara. När är folkmängden 70 000 om ökningen är 2% per år? Vilken årlig ökning i procent ger folkmängden 70 000 efter 20 år? Det var den. kan vi svara på de här genom att den här. Det kan se ut så här. I den här frågan så besvarar man genom att använda den. Den här frågan besvarar man genom att använda den här. C. Det blir så här med X och på A istället. Det vet vi redan tid, det är den som är konstant men inte eh, förändringsfaktor. Ska vi kolla, den här fråga 1 är lite svårare att svara. Men eh, om ni har graf och grafräknare så är det lättare att svara på den. Ska visa hur, hur man ska gå tillväga när ni får den här. De som läser matte 2b så åtminstone de har logaritmen att utgå ifrån. Men du som läser 2a så har du inte lärt dig eller det inte ingår i kursen, logaritmen. Men om du är intresserad att naturligtvis du och kolla mina genomgångar om logaritmen i matte 2b, see? i min kanal då och matte 2b. Oh, som jag sa nu att vi har min screen här nu då, som ni ser här. Och det skulle. När är folkmängden? Alltså vi ska leta efter X. Om ökningen är 2% per år. Så har vi gammalt värde, där, 50 000. Så skriver vi den, 50 000 Multiplicerar med Förändringen är 2% så det betyder att den ökade med 2% så förändringsfaktor måste vara 0,02. Därför att uh, 2% i decimal är, är 0,02 äh, per ord. Och sen upphöjt till x, det vet inte vi x, det är den som vi ska leta efter. Det finns två sätt att göra. Antingen ni skriver på, på den andra där, i 2 Antingen ni skriver 70, det finns enklare att göra, och sen draw. Det ser vi inte, zoom, auto, f5. Så jag hoppas att den kommer där. Som ni ser kanske att jag har där redan. Där. Så. Och då träffas de någonstans här. Jag kan zooma in den. Jag zoomar ut den så att det blir mindre. Där är den nu. Så ni ser här nu, där är det året de träffar. Hur vet jag det? Vilket år är det? Så kan man gå till G-sold, alltså F5. Och sen tar man intersection, F5 igen. Så kan jag säga att det är cirka 17 år. Så fråga 1 här, den här fråga 1 här, cirka 17 år. Ungefär. 17 år. Fråga 2 är lite lättare, man kan lösa den med... Ja eh, just det, jag skulle visa till er också hur man ska göra när man kan välja även att inte skriva den. Eh, till exempel om jag ska ta bort den. Så, så har jag bara den här nu då. Det finns ingen 70. Hur ska man göra för att leta efter X då? Så kan man göra G-sol hela tiden, F5. Och sen ser ni pilen där, det finns pilen där. F6 alltså. Om ni vet vad det är Y, alltså det här är en ny Y, ni ska räkna X. Den heter X-skal. 'Calculate X' bety betyder det på engelska. Då har vi 70 000 som är Y-värde. Så jag hoppas att vi får exakt samma som ni ser där. Okej, okay. eh, den andra det är det lite lättare som jag såg. Därför att om vi kan använda den här så har vi det nya värdet. Här har vi 70 000, kanske jag kan använda någon annan penna. 70 000. Det nya värdet är lika med C, ursprungsvärdet. Det är 50 000. Multiplicera med A, I är med X. Upphöjt till tiden är 20. Så. Och 50 000 vill jag inte ha. Då dividerar jag den. Då har jag dividerat med 50 000. och Den här blir 1. Och sen har jag 50 delar femtedelar. Lika med x upphöjt till 20. För att få bort den 20 så tar jag roten ur 20 ruten ur. Båda leden. Så får jag X där då. Och jag skulle visa min också. Min skärm. Så har man 20. Ruten ur. Se till att ni ska använda den här med X. Alltså shift upphöjt till. Då har man 7 femtedelar, 7 femtedelar eller 1,4 om ni vill använda det. Så får jag 1,017 kan jag kanske kan använda. 1,017. Det här är min förändringsfaktor. Kom ihåg bara att den där basen är hela tiden förändringsfaktor, det vill säga årlig ökning kan man räkna genom att använda 1,017 minus 1,0 så får jag 0, det 0, blev 17 där då. 0,017 eller ungefär 1,7%. Så ser man att det, det, ökningen är mindre än 2%, därför att det tog bara 17% att nå den. Om man ökar, om ökningen är 2%, men om den ökar 1,7% ungefär, så det tar 20 år för att nå 70 000. Ja, ska vi kolla om vi har några exempel? Där är min sammanfattning, ni hittar den i er bok. Eh, några exempel här nu då. Ett stort för, eh, industriföretag släppte år 2010 ut 140 000 eh, ton koldioxid. De planerar att minska ut, utsläppen med 4% per år. Minska betyder att vi har 100% minus 4%, de ska minska ju. Så har vi 94% som är eh, vad heter den? förändringsfaktor. Beräkna utsläppen av koldioxid år 2015 som planen följs, om planen följs. Så, det här är ursprungsvärde, så har vi i är lika med ursprungsvärde, C, alltså 140. Y är lika med C multiplicerat med A upphöjd del. X är den som vi skulle titta i. 140 000 Multiplicerar med 0,94. 94%, 94 i decimalform är 0,94 upphöjd del. Från 10 till 15 är det 5 år. Då kan man räkna den med miniräknare. Eh, så har vi 140 000. multiplicerat med 0,94 upphöjt till 5. Så har man 102, den har minskat i alla fall. 102 000, cirka 103 000. Jag gör så här. Nej, vad hände igen? 103 000 ton koldioxid cirka grovt redan. Vill ni vara exakt så såg ni att 102 146 Det här är A-fråga, det är lite lättare att svara men B-fråga undersök grafisk, vilket år Utsläppen är halverade. Alltså vi skulle titta att utsläppen blir 60. Alltså nytt värde achut, är 70 med det. Nicht värde är 70 000 heter den ju. Det ja. lika med sprungsvärde. 140. 140 000. 140 000. Multiplicerar vi 0. 94. Den här gången vet inte vi inte vilket år är det är. Okay. Eh, då har vi 140 där som vi be, inte behöver i högerled. Så vi dividerar båda med 140 000. Så att har här blir 1 och ser vi en halv betyder 0,5. 0,94 upphöjt till x. Det här är en ny äh, ekohon. Och vi skulle under, äh, äh, undersöka grafiskt. Vi ska använda vår miniräknare igen. Vi ska ta fram den. Om ni vill vi kan använda den här fortfarande. Det originalet då. 140 000 Multiplicerar med 0,94 upphöjt till x. Det är vår. Så skulle vi dra. Ja, det ser inte så att vi ser allt. Det är det bättre. Skulle titta att det här blir 70. Så har vi 0,70 000 så har vi g -sol. Och sen pilen, F6. Och sen skulle vi kalkylera X, X-skal. När vi vet att det är 70 000 blir det. Hoppas att vi har där. 11,2 så X är ungefär... X är ungefär... Det är konstigt igen. Alltså det tar 22 år... Åh, år. Det är lite trångt där. 22 år innan den allvarar. Eh, Vad hände om jag använder istället den där? Jag ska inte använda det originalet.